I dagsläget är mer än 8 av 10 svenskar från 16 år och uppåt dubbelvaccinerade. Över 14 miljoner doser vaccin har delats ut och det är verkligen en enorm prestation som samhället gemensamt har gjort för att vaccinera befolkningen. Göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, vad bor de, vad gör de, hur gamla är de, hur kan vi nå dem?